Sorry? You have heard about these. Yeah, sure. Det är härligt att man nu var en dag.
Första set, 11-9 i Sverige. Sen är vi disken. Setboll, 2013, setplast. Första set, 21-13. 0-0 igen. Vi fortsätter nu som vi slutar. Krossa vidare. Ja. Absolut. Det är bara att hålla i den. Nytt jävligt bra i början av sättet där. Det var fyra. Det bara smackar. Vi kör på. Vi tar ju så jävla mycket. Ja då. Det är jättebra. Tagningar är bonus bara. Ja, det är bara bonus. Lägger vi bara in dem framför. Ja, så kastar vi. Ja, verkligen.
Ja, det, vi har inga bekymmer nu, det är de som har bekymmer. Vi bara fortsätter som vi slutar det här, så tar vi det här. Det är de som måste ändra sitt. Vi bara tänker utan bara fortsätter så här, så inga problem. Jävligt bra kast allihopa. Ja, jättebra. Sen om de tar en oro, det är skitsamma. Ja, men de har inga vapen i alla fall. Nej, precis, så det är jättebra. Var de kommer för att ta över dem? Kom igen. Kom igen nu, grabbar. Kör igen, grabbar. Tar vi en stake här. Kom igen nu. Scoreboard! Poängen! Poängen! Hallå! Ja, men det är kroppshydda i väg. Problem med dig, du står precis i vägen för alla som är härifrån och där. Det är väldigt många av dina kollegor under hela veckan har gjort som har ställt sig på. Det blir lite... Okej. Bra kast! Thank you.
Du tycker det är målet. Måliga. Thank you.
Det är svårt med det här.
Du går ut på en nu. Göran Hint bredvid TR här. Och Hanke också bredvid TP. Och du kör också på andra kanten. Vilka sidan är? Försök att få en liten meter. Hinner vi inte? Ja, det är bara många. Vill man verkligen ha en liten? Du har ju inte många här. Vi behöver på det. Ja, vi satsar på dem. Det är som inom. Suger bara. Många bäckar som går åt igenom. Hjälper vi till varandra och peppar nu här. Vi håller varma händer och hela, vi viserar dem på vissa platser. Ja. Han är blåsar och vänt på oss. Det är lite här. De blir nervösa av det. Kom igen nu! Kom igen, gubbar! Kom igen nu! Kom igen nu, fan! Kom igen nu, gubbar! Kom igen nu! Ja! Tillkomna här så gäller det alltså att kasta hårt och så svårt. Det här kastet är kort. Ja, efter mycket bollande och fisken tar Taiwan och ställningen är upp. Så kallat S och nu har Thank you.
Sen har ni en skott. Ställer nu 15-9 till Taiwan. Ja, i och med att det här kastet är tydligt över så har nu Taiwan ledningen med 16-9. Bra kast från Taiwan. Gör ställning. Alltså tillåter två att men samtidigt, det här var en sak ni ville ha till och slet den ändra på den andra så att det blir han som har kastat tillbaka. Bra kast från liten sten, då är det till 10-18. Lyckat kast från Taiwan igen. Alltså de regerande världsmästarna från 1984, Taiwan. Sverige vill att man kan ta innan det kör. Vi gjorde Andreas Färnlund på det där sättet. Ställningen alltså. Uttaget från Taiwan och ni har så fort det 9-10. Återigen visar Taiwan skicklighet på rymden. I pausen kommer jag bjuda på freestyle-uppvisningen. Sune Wensen och gå från Norge. Det gör inget hans i det. Det är de där vinkeln och har folk försökt att det är skitbra, för de tar dem inte. Men tre set på nu, gud. Så många. Måste börja suga lite ja. Diskar, han har haft jävla otur nu. Nu vänder det. Vi har två kast på samma person, ut med några vänder och sen in igen. Ja. Måste hela tiden starta om. Ja, rotera och köra, ändra. Byt hela tiden. Ja. Börja plocka lite vatt. Jag bara går på den. Jag har det i turen. Lite mer koncentration på polen ju. Och även runt lite. Man måste klappa sig av. Liksom på riktigt. Ja, precis. Jag blir om. Börja plocka lite diskar eller så. Jajamän. Du är inne. Kan ja, det gör vi. Fort det är jämnt så är de skitskrajer om inte åker jag inte runt sådär. Så fort de börjar få käbbla nu så blir det får de minusavdrag, poäng, får vi poäng. För att de tycker att de beter sig jävligt osportsligt och det gör de också.
Den här sista kastet, säger han, hade vi sagt att han var över, hade han varit med oss, för han sa att den var över. Den sista vi sa att det var test, den var inte inne. Han sa jag så. Ja, den var den. Jag tyckte den gick här, vi på. Men jag tror vi ska stå på, vi måste stå på, de har det, de gör det hela till vi två doktoratörerna, då måste vi också göra det. Ja, även om det är mycket tjafs, så det är åker, men den var inne. Jo, jo. Ja, visst, men jag menar ändå. Tre sätt kvar. Tre sätt kvar, visa nu. Fan, det är med dig. Gå in som Micke. Thomas kör en sida med honom. Burvall för andra sidan åt jag. En kant. Och en kant. Bra, vi är nu. Vad gäller? Ja, GATS-laget. Heja GATS. Det svenska alltså. Det svenska. Heja det svenska GATS-laget. Det är svenska jag pratar. Ja, du pratar inte om den tidigare. Ja, då har GATS från Sverige som gjorde om. Som krävs i när man ska spigats. Det gäller att satt mord och stå barn. Det gäller att vara otroligt snabbt på returerna så att man kan ta dem. Den fristen är alldeles för kort. Den har satt över linjen. Ställer. Lyckat kast. Kanske är det så kort och nu 5B till Taiwan. Det ser ut som jag ser Nilsson, 5-3 till Taiwan. När så Taiwan ställningen är fortfarande 5-3. Svenska laget kan visa att ta en retur. Fortfarande hem. Ja! Kast av Andreas Färhund. Gördningen 4-5. Katt bedöms vara över och nu är det med topp Taiwan ledning 10-8.
Det är långt. Jag får honom att komma och komma Falkensoppare
Edelberg som vinner. Strax till höger och som är närmast vägen. Och vi ser att området är avspärrat och därför vill jag inte stänga där. Det är dags för Edelberg som hade blivit parachute test coming down from the sky. Just behind the stand on the roof of me. When all the spectators did still on the stand and after the parachute shelters we're going to have rise ceremony. Thank you. Okay. Alltså laget som åkt ända från Taiwan till Sverige för en veckas spel, VM 1996, och får åka hem med guld. Världsmästaren när de kom hit, de vann alltså 1994 i England. Ja,
Ja, då vi själva inte har lyckats spåna till med Taiwan nationalsång så gör vi det på det här viset istället. Och han är över en scen med. Tack för oss och ni har trevligt och tyckt var spännande att se på GATT.